Jag kan stå upp start. Silikonläppe och grejer och grejer. Ja. Vi drick bara ljus från Meijer. Till med näshår om dina massa hår och jävleskap i näs. Jättva. Hej, jag heter Stian. Joho. Ni öre. In i operation öreläge. Fan vad svärt öre nu här. Kuken. Och silikonet. Face drop. Blow my heart. It's up here. No. You see. Ooh. Ooh. No, no more. Massa slave på alla läppar. Face drop. Yeah. Yeah. No, oh.